Hej! Ida heter jag. Jag är Gåsson styrman. Jag har varit till och från i Destination Gotland sedan 07. Det är ju en väldigt unik miljö till sjöss. Det blir väldigt familjärt. Så vidareutbilda mig till styrman, det var ett enkelt val efter åren här ombord. Som styrman så är du navigatör. Du förbereder för ankomst och avgång. Du håller i underhållsarbete. Du håller övningar för övrig personal ombord och du står för lastning och lossning. Och därmed ger du bland det första och sista intrycket till våra resenärer som vi har ombord. Så jag tycker att som styrman så bör du ha stort ansvarstagande, du bör vara framåt och du bör vara tydlig i din arbetsroll. Vill du bli en del av vårt härliga sammansvetsade gäng så sök till Destination Gotland.